tränare då, huvudtränare för Höllviken, Ola Persson heter jag. Har varit det de senaste 8 åren. De sista 5 åren tillsammans med Vidar Jonsson då, som också är huvudtränare. När Vidar kom in så var han en ny röst, så han tar mycket av snacket i omklädningsrummet och sådant. Jag har en roll där jag ska analysera motståndare, lägga fram dina matcher och sådant. Har haft han lite om boxplay, lite defensiv, så har Vidar fokuserat mycket på offensiven. Så det är väl stort vår roll. Jag har spelat själv i många år sedan jag var 10 på olika nivåer och höll på med fotboll länge. Och sen när jag blev tränarkarriär var helt enkelt mitt korsband åkte som spelare. Så jag kunde inte fortsätta. Jag hade för ont när jag spelade och det blev aldrig bra mitt korsband. Så därför blev jag tränarrollen. Jag blev förfrågad om jag kunde ta över Höllviken då. Så samma säsong som jag slutade med innebandyn tog jag över Höllviken som tränare. Så det är det steget. Man vill vara med i hetluften helt enkelt. Ja, alltså först jobbar man ju. Det är ju inte en heltidstjänst detta, utan man jobbar till 5, åker hit, är här 5:45. Kör igång träningen 6. Man har planerat träningen lite dagen innan såklart, vad vi ska göra och pratat ihop med Vidar och Micke som också är i tränarteamet. Ja, sen är man klar vid 7:30, 7:45, hem och käkar 8. Sen är det jobb nästa dag igen. Det har varit blandad. Först åkte vi ner till Prag där vi gör en mindre bra turnering, men jag tycker ändå vi får svar på många saker i Prag också. Det är rullande tid där, 2x20, vad som helst kan hända, så vi har inte så mycket fokus på det. Sen åker vi upp till Växjö och gör en fantastisk prestation där de 2 första matcherna. Är lite trötta på sista, men där satte verkligen spelet. Vår andra och tredje line levererar verkligen jättebra och innebandy uppe i Växjö. Denna matchen så är det precis som ombyta roller om vi ska dit där. Vår första line är bra och då vinner matchen 2-0 och våra 2 andra kedjor förlorar matchen 0-5. Så fokus hade, vår första line hade fokus att de skulle göra en bra match för det. Såklart våra andra lines också, men de kommer inte upp i standard då. Och sen har vi enat runt lite i andra och tredje också, så man ska inte vara för tuffa. Men det som var jobbigt idag att se, det var att vi inte hade fart i fötterna. Vi var inte riktigt närvarande och det måste man vara oavsett om det är träningsmatch. Ja, men idag vi har ju tränat mycket försvar inför denna matchen och redan innan säsongen, likadant boxplay. Så det som var positivt idag är att vi sätter boxplay. Vi har 2 boxplay och släpper inte in ett mål och det är egentligen inga farliga lägen ens i vårt boxplay mot oss. Försvaret är ju horribelt idag i vår andra och tredje kedja. Så det får vi titta på och prata igenom i veckan, medan vår första kedja egentligen satte försvaret på ett bra sätt. Så det finns lite positivt också idag, även om det var lite trögt och lite dåligt idag, så kan man ta ut en ljusa glimtar av denna matchen också. Nej, det känns bra. Vi ser positivt på det. Även om det kan vara tungt en sån här dag när vi gör det dåligt. Så det ser bra ut på träningarna. Nu ska vi börja jobba med offensiven också och lite uppspel och all den biten. Och det har vi inte gjort så mycket nu. Och det märktes verkligen idag när det gick lite trögare. Man har ingen grund att komma tillbaka på när inte det funkar i spelet riktigt. Så det blir ju fokus om flera veckor framåt. Men nu ser vi att inte försvarsspelet riktigt sitter också. Så vi kommer såklart jobba vidare på det också. Ja, det är svårt att säga. Det har ju varit otroligt mycket gym och sådant för killarna. Och man såg det studsa mycket för grabbarna idag också. Så om vi ligger i fas, det vet jag inte riktigt. Men i Växjö tror vi låg långt framme, för då satte vi precis alla de bitarna vi ville fram till Växjö, men så satte vi inte dem idag. Så vi får se, vi har en match till nu i nästa vecka, tid nästa vecka i Åstorp, som spelar i samma serie som Varberg. Så vi får se hur vi presterar där, va? Men idag var ju ett riktigt bottennapp för vår andra och tredje medans första höjde sig. Det gick inte så bra, vi fick stryk 0-7 mot de danska mästarna där. Men det var kul att spela igen, eftersom det var 10 år sedan sist ju, sedan mitt knä gick. Så jag spelade en match i fjol också på försäsongen. Det gick bättre, då vann vi mot ett danskt lag. Men idag var det tungt. Det var tungt för mig. Det skilde 16 år mellan mig och den äldste i laget. Så det säger en del. Den äldste var 0-0. Jag är 77, då blir det 23 år skilde. Måndags, jag tror det är lite fys på måndagsträningen. Sen var det nog match tisdag. Det kanske nästa vecka igen i Åstorp. Men vi har sagt fokus. Det kommer bli lite mer anfallsspel. Vi får jobba lite med försvarsspel. Snacka igenom matchen och vad vi får titta på där. Jag är inte helt säker på hur schemat ser ut. Men jag tror det är måndag, tisdag, onsdag, torsdag denna veckan. Så det blir fullt ös. Sen är det nog uppehåll i helgen för det är finkamp där. Sen sätter du igång igen veckan efter. Så det blir full fart. Mycket försvar, mycket anfall, mycket med boll så att de får dit handledarna nu. För de måste sitta där snart. Ja, det är klart. Alltså, vi tycker de blir starkare. Jag tycker de ser starkare ut. Framförallt såg man det i Växjö när vi gick in för det på ett helt annat sätt. Var närvarande på ett helt annat sätt.
Men sen har vi inte kört så mycket löpningen. För pumpen och flåset så blir det ju lite fokus med mer intervall nu inför när vi sätter igång så att det sitter, så att folk inte är så trötta när de kommer ut. Men styrkemässigt tror jag absolut att vi har blivit starkare. Sen flåset måste vi jobba upp betydligt inför premiären. Nej, men det är häftigt såklart. Helsingborg, vi har dem hemma också tror jag. Eller jag vet inte om vi har dem hemma, men både Pixbo och Helsingborgsmatchen är häftiga matcher. Pixbo det är laget som vi tog 6 poäng av i sist. Så det är 2 häftiga matcher och vi ser verkligen fram emot det där. Det brukar vara mycket folk och mycket känslor. Och Helsingborg har många nya killar också. Ett nytt lag precis som vi har flyttat upp en del killar också som får bekänna färg direkt. Så, det ska bli kul. Så jag ser verkligen fram emot det arbetet. Många av dem är ju juniorer som har varit med upp och tränat med oss. Sen har vi de nya killarna som Fabian och Pontus från Skurup. Årstopp som har kommit in jättebra. De följde med ner till Prag och där var det fullt ös både socialt och på planen. Och i Växjö gör de det jättebra, båda två. Så de har fått en bra start i föreningen och klubben tycker jag. Så jag ser fram emot att de får växla upp och växa in i SSL-kostymen. Ja, både Linus och Kirsten har gjort det jättebra. Och sen Dennis, han är ju en gammal gubbe och han är ändå 25 så han har det i sig också, Dennis. Men de har gjort det jättebra. De behöver ju lite sin tid för att komma in i tempot såklart. De kom direkt från, jag blev till och med från division 3 och så gick de upp med det laget. Men jag tror de kommer komma in i det. Det ser bra ut faktiskt.